Hej och välkomna! Idag ska vi ta oss en titt på Halden som ligger i Norge. Här har vi den katolska kyrkan Sankt Peters kyrka och den byggdes av arkitekten Pierre Cuypers 1877. Nu har vi kommit till Busterudsparken och här var ju bland annat en musikpaviljong som sänktes till staden av Fredrikshalls sparbank 1879. Halden hade den 1 januari 2015 en befolkning på 30 328 invånare. Halden växte fram som utskeppningshamn av virke till England och Holland på 1500-talet. Och staden fick militär betydelse vid freden i Roskilde 1658, då Bohuslän blev svenskt. Efter att ha motstått flera angrepp från svenskarna blev staden tilldelat statsprivilegier 1665 och då blev staden kallad Fredrikshald. Här har vi kommit till Haldens småbåtshamn. Och efter promenaden här så finns det några restauranger med fin utsikt. Den här granitsoffan gjordes som ett minnesmärke över stadens 350-årsjubileum 2015. Vi tar och avslutar filmen med lite fina bilder från Idefjordens inlopp. Tack för att ni tittat. Prenumerera, ge filmen en tumme upp och dela gärna filmen så ses vi nästa gång. Hej!